Ja, jag är som sagt framme i Grönland och det är helt sjukt alltså, det går inte att föreställa sig, så jävla löjligt. Jag fick precis min första röding på cirka 50 cm och det var på klass 5 och det var helt sjukt. Jag är här nu i en liten pool från fiskevattnet som ligger närmst kampen. Det tog väl en timme att gå i jävla rövterräng, men helt sjukt. Ska vi förhoppningsvis så får jag en till nu, men han ser hett ut. We'll be right back.
purpose from sitting up to fail. You don't have to make it right, just hold your head up. Cry out loud, I won't run away this time. I will hear you, show me what this life is for. Grönlands glöding. Well, I'm gonna show you how to catch a sea-run Arctic char in Greenland. First, you take a Swedish snooze, put it under your lip. Then, you take a sip of coffee. And then, you take a fly rod.